Varmt välkomna till gudstjänst. Den här kvällen vill vi fokusera på Bibel och bön, och vi kommer också att fira Herrens heliga nattvard tillsammans. Jag har under det gångna året tillsammans med Ulla-Marie Gunner och Thomas Hammar arbetat med att inspirera församlingar och enskilda till bön och bibelläsning. Och jag tror att resultatet har varit rätt hyfsat, men framförallt har jag blivit väldigt inspirerad själv. Och Jonas och jag, vi har som en förberedelse för den här gudstjänsten brevväxlat om bönens betydelse i våra liv. Och det har också varit väldigt gott. Och det där samtalet, det har ju spänt mellan högt och lågt. Men om vi bara skulle återvända till den mest grundläggande frågan. Vad är bön för dig, Per? Bön är gemenskap med Gud. Jag skulle vilja säga att bön är ett religiöst grundspråk som förenar väldigt många människor. Det är både det enklaste vi kan göra inför Gud, ett litet barn kan be, och samtidigt det mest djupsinniga som en mystiker kan ägna hela sitt liv åt utan att ha kunnat utforska det slutgiltigt. Det är något fantastiskt med bönen. Och jag tror att det ord som för mig i Bibeln har mest kommit att sammanfatta vad bön är, det är Paulus ord till Filipperna. När han säger, gör er inga bekymmer, utan när ni åkallar och ber, tacka då Gud och låt honom få veta alla era önskningar. Då ska Guds frid, som är mera värd än allt vi tänker, ge era tankar och era hjärtan skydd i Kristus Jesus. De orden innehåller både en närmast gränslös generositet, och samtidigt så är det inte det konkreta bönesvaret som står i fokus, utan just det som ger tankar och hjärtan skydd. Och det är just vad mina oroliga tankar behöver. Jag har förstått att bön är något viktigt i ditt liv, Jonas. Har det alltid varit så? Jag har nog förhållit mig till Gud så länge jag kan minnas, har liksom fått det med modersmjölken. Men ett viktigt perspektivskifte för mig, det var när jag slutade att se bön i första hand som en prestation, utan istället började se det som relation och passion. Att till exempel tänka så här, att ge en blombukett till någon man tycker om, i mitt fall till min fru. Om hon då blir glad för det, ja, då är ju inte min reaktion att, jo men du förstår att som din äkta man så åligger det mig att med jämna mellanrum införskaffa blomster till ett värde av minst 100 kronor. Nej, de där blommorna är ju ett uttryck för den kärlek som finns. Och precis så tänker jag med relationen, bönen till Gud, som ett uttryck för en kärleksfull, varm gemenskap. Men ett annat viktigt steg vet jag för mig på bönens väg. Det var när jag började upptäcka den lite mer ordlösa bönen. Den här som man kanske skulle kunna likna vid ett gammalt strävsamt par som verkligen har vunnit den ädla konsten att kunna vara tysta tillsammans. Vara trygga i varandras närvaro. Kan man tänka så? Det kan man. Och bilden är ju slående. Och jag känner igen den väldigt väl från både relationer och äktenskap. Och jag kan komma ihåg en period i mitt eget böneliv där jag hade ganska digra bönelistor. Och det gjorde att bönen var mer någon slags budgetäskande från Gud än en relation. Och jag tror inte riktigt att jag vill tillbaka dit. Och samtidigt så måste jag nog säga att både mitt äktenskap och min gudsrelation behöver rutiner och vanor och strukturer för att hållas levande. Martin Lönnebos frälsarkrans, som jag tror att
många känner till med olika pärlor som innehåller böner och bibelord. De har för mig varit betydelsefulla som en påminnelse om Guds närvaro i alla livets situationer, att jag kan be till honom. Det är ett yttre ting, och på ett sätt så skulle jag ju önska att jag inte behövde några yttre ting, men även Bibeln är ju en yttre sak och jag behöver det i alla fall. Det finns ju en annan sak som hör till det yttre, och det är ju: hur mycket ska man be egentligen? Mäter Gud det? Det tror jag inte han gör i första hand. Samtidigt så finns det en liknelse som Jesus berättar vid ett tillfälle. Och han säger att han gör det uttryckligen för att uppmuntra lärjungarna att alltid be. Och framförallt att inte ge upp. Den hämtar du Lukas evangeliets 18 kapitel. Och det är en lite märklig liknelse. Därför att det Jesus gör, det är egentligen att han målar upp en nidbild av Gud. Eller en slags motbild. Och det gäller också den bild han målar upp om vår position gentemot Gud. Det handlar om en änka som vänder sig till en orättfärdig domare. Och så är det som att hon tjatar sig till sin rätt. Till slut ger han med sig, inte därför att han vill, men därför att hon håller på att plåga livet ur honom med sitt springande. Sen så vänder han på det där och säger att så är det inte med er. Därför att ni är utvalda. Och då tänker jag att då menar Jesus alla människor. Du är utvald. Och att vara utvald, det betyder att det är någon annan som äger initiativet, som har tagit det första steget. Så ett av de mest grundläggande förhållningssätten man kan ha till bön, det tror jag är att låta sig bli funnen. Och Gud söker alltid oss så mycket mer än vad vi förmår söka honom. Gud ger aldrig upp.